Ibland flyttar man till ett nytt ställe och ivrig att sätta igång direkt, men det är faktiskt ingen dum idé att ha upplevt en trädgård utifrån alla 4 säsonger och faktiskt lära känna sin trädgård. Hur man nyttjar den optimalt, vad man har för rörelsemönster, vilka platser man kanske trivs lite extra på som kan vara värda att ta hand om och skapa förutsättningar för att kunna vara där ännu mer. Jag brukar alltid rekommendera att man verkligen funderar igenom det här ganska ordentligt så att man faktiskt vet vad man vill ha, så att man kan få med sig det i planen från början. Det är också alltid väldigt bra att ha levt i sin trädgård under ett år, kanske innan man sätter igång, för att faktiskt lära sig lite grann vilka platser man gillar i trädgården. Hur solen går, hur vindsituationen är, vilka växter som finns idag som man gillar. Och en trädgård ska ju alltid anpassas efter de som ska leva och bo i den. Så därför så lägger jag initialt alltid väldigt mycket tid på att lära känna kunden, bolla med dem för att helt enkelt förstå vad de har för behov, drömmar och visioner med sin trädgård. En annan viktig parameter är också att anpassa trädgården efter platsens förutsättningar. Hur närområdet ser ut, vad som finns för växtlighet runt omkring samt husets stil och arkitektur. Man behöver därför tänka till hur man vill disponera de ytorna man har i sin trädgård och hur man tror att man vill använda sin trädgård. Det beror på hur många du är i hushållet, vad man vill kunna göra i sin trädgård, hur många man vill kunna sitta ner och äta, vart någonstans du vill äta, vill du ha en middagsplats i kvällssol, vill du kunna äta frukost i morgonsol, vill du ha en köksträdgård, ett orangeri, behöver barnen någonstans att leka, en kompott. Hur många bilar ska du kunna behöva parkera? Behövs en cykelparkering? Det finns viktiga saker att ta hänsyn till, som till exempel sophantering, så att det ska funka med kommunen och de ska kunna hämta soporna på ett bra sätt. Behöver du skapa skugga i din trädgård? Behöver du skapa vindskydd? Behöver du ta hänsyn till ljud, till buller eller kanske nyfikna grannar som du vill skapa insynsskydd från? Sen behöver du såklart också ta hänsyn till de fasta konstruktioner som redan finns på tomten, eller någon fast konstruktion som ska tas bort. I en trädgård så handlar det faktiskt om att försöka hela tiden jobba med naturen och inte mot. Välja ställen och så efter de naturliga förutsättningarna som finns på tomten, så att du skapar optimala möjligheter för det som ska växa där och må bra över tid.